the foundation for all ambitious craftsmen, with climate-friendly alternatives for a better tomorrow, today. Look for the orange logo. Ta med spännband! Om man vill komma ner i pris så att jag inte åker och monterar trappan hos kunden för de ska frakta den långt, då kan man komma och hämta den färdig i två partier i verkstaden. Och sätter upp den själv. Och så klickar ihop de här två delarna och då går vi igenom i verkstaden hur man gör det här så att kunden känner sig säker. Och det som kan också... Jättevuxen Lego. Precis! Och så har vi ju ändå så här, jag har ju ändå måttat in trappan så att den ska ju passa. Mm. Har vi ju tänkt då. 8 fall av 10. Nej, 10 gånger 10. Jag har ont i magen redan, känner jag. Det kommer sluta illa. Du kan frakta den på en vanlig släppkärra, ställa den på högkant. Mm. Men ta med spännband och ta med pressändning så att du kan täcka in den. Ja. Så här, lite vinklar och sånt det där. Det händer att det regnar i Sverige när man kör bilen. Ja, det kan jag vara bra också, att den står på. Ja, titta. Bra, du borde köpa en kanske en kudde till den som kör. Om det blir långt att sova i bilen. Ja, mycket klokt. Bra tips. Och sen så hjälper jag kunden då att lasta på den här trappan. Och det är inga problem. Och liksom, vi bär på den här på släpkärran så. Och så kommer vi till det här. Ja, men har du med spännband? Då kommer den här personen med två... sån här pakethållare, du vet, man sätter fast på cykeln. Snoddar. Alltså med två krokar. Två sådana har hon med sig. Och då ska hon liksom frakta en trappa, ja men 30-40 mil. Men hur slutar det där då? Så här, du får koppla av kärran här, åk till Biltema eller något annat ställe, till Beijer till exempel. Nej, jag är ju idiot nya. Som jag är, så ger jag ju bort mina spännband och tar ingen betalt för det och skickar iväg. Men man tänker också, om man är en sån som tar med sig två så här, cykelpakethållare, spännband, hur gick det med själva monteringen då? Det vet du inte. Stängt av telefonen. Ja. Nej, jag skojar. Nej, men jag tror att hon kommer bara halvvägs upp till övervåningen. Nej, men jag tror faktiskt att det gick bra. Jag fick en bild sen när trappan satt i hemmet, så det gick ju bra liksom en natt. Du vet. Nej, just det där ögonblicket när det är så här spännband och jag förväntar mig något helt annat. Och sen är det så här... Gummiband med två krokar. Ja, två sådana. Det var sådana. Så här, typ man kan sätta fast typ en påse bananer på pakethållaren. Om man nu älskar bananer. Hey, lastsäkerhet. Godkänt. Är ni inte också sådana när ni har spänt någonting? Att ni rycker tag i alltihop och skålar. Nej, men det här kommer ingen vart. Jag kan göra det lite grann om jag köpt mycket bräder. Man är lite tuff. Här borde inte ramla av. Första kurvan. Jag har jobbat på bygghandel och då var det väldigt kul. För vi fick inte hjälpa folk att lasta. Men jag har ju sett då hur folk har lastat. Du vet, man har ju sett folk tag i liksom armen utanför bildörren och hållit i sina lister. Och sen liksom försöka köra med andra handen sådär. Jag såg någon som höll en sån stor madrass på taket. Med en hand. En i baksätet. På höger bak satt med en hand. Och sen chauffören satt och höll. Vi hade kul. Vinden tag i den där och kör. Vi hade en farbror som var med i podden som hade åkt med en flaggstång igenom bilen med luckan öppen i bak. Stack ut liksom 4 meter i bak. Och så var det en krokig väg. Kan gissa vad som hände. Åh, herregud!